Hej Youtube, idag har vi denna vita Volvo 240 vi ska greja med. Dörrantaget funkar inte. Det verkar ha släppt här i framkanten. Det sitter ju två stycken skenor som går in här och drar. Och det går inte att öppna dörren utifrån. Så vi har ju öppnat den inifrån. Och ska börja riva ner den här dörrsidan. Till att börja med då, jag har börjat tjuvstartat här redan lite. Så sitter det tre stycken såna här plastklips i nederkant. En sitter här framme under själva kartfacket. Sen sitter det en mitt på och en här då. Och efter man har tagit bort dem, man vrider dem bara 90 grader och så plockar ut dem då. Så hänger kartfacket på sån här två, en där bak och en där fram. Och det är bara att lyfta det rakt upp försiktigt då, plasten är ju skör här. Men att man lyfter dem rakt upp så hakar de av här då. Och då sitter det kvar här i mitten. Men jag tror att om vi tar bort de här skruvarna här så kommer hela dörrsidan släppa. Jag vill inte dra mer än nödvändigt här. Men ja, så är det, man viker upp det så krokar det ur. Men nu kommer vi få lossa lite skruvar här. För att få loss själva dörrsidan så vi kommer åt handtaget inifrån. Och vi ska även in här då för att ta bort det här handtaget. Och vi ska ta bort fönsterveven. Och vi ska ta bort den här ramen runt här. Högtalaren tror jag inte vi behöver lossa däremot. Ja, då har jag pillat ut de här två stycken plastplupparna här. Tog en liten platt mejsel bara. Pilla ut dem ur hålen här. Här sitter det Torx 25 skruvar. Och likadant här nere har jag tagit och lossat allihopa. Så två stycken i kartvacket, två stycken i handtaget. Sen när handtaget är löst så här så sitter det ju fast där uppe. Och då vinklar man upp det 90 grader. Ungefär. Och så kommer det ut då. Vi sitter med två stycken hakar här. Se om vi kan få något fokus på dem. Där, två stycken hakar så som tydligen bara slidar ut åt ett håll då. Så man vinklar grejerna här är trenden. Så, då är den här ramen och fönsterveven nästa. Och här är ju som vi är vana vid från 740-940. Att man pillar över den här uppe. Och sen så går man med en mejsel här bakom, en tunn mejsel. Och så sitter den ju med två stycken hakar här då. Och det är ju extremt lätt att man knäcker den här. Så var försiktig med den här. Och här bakom kommer vi hitta då antingen en Torx 25 eller en stjärna. Så fönsterveven är borta då. Vi fick av den här. Den lyfte av här uppe först och sen ner med en skruvmejsel här bakom och tryckte på baksidan här. Så lossar ju den och då skruvar vi ut den. Den Torx 25 där och så glömmer vi inte den här glidbrickan på baksidan och tar med oss den också. Sen tog vi den här ramen härifrån och den är ju bara pilla rakt ut då. Så att den sitter bara itryckt här, det är ju två stycken haspar fram och baksida här som bara håller den. Men den är bara dra försiktigt rakt ut så kommer den och nu kan vi lossa på dörrsidan då. Den sitter fast lite grann på insidan här. Det är något klips på baksidan som man bara drar rakt ut så. Och när man tittar här på 240 så inser man ju varför de på engelska kan kalla detta för door cards. Det är ju tunt som ett kort här. Hela sidan. Det är inte som en riktig dörrsida som på 740 kan jag tycka då. Ja, vi fortsätter att lossa upp här. Den här ska vi ta bort också. Annars kommer vi inte få av dörrsidan sen. Och ja, jag fortsätter att lossa lite grann här. Och där var dörrsidan av. Kan vi passa på att kika lite på baksidan på den här. Den sitter ju med såna här clips då. Ja, det är ju lätt att de går sönder som denna. Men de flesta är hela i alla fall. Här lyckades vi få att den gick lite, blev lite trasig. Klipset sitter kvar här.
Man ska nog egentligen kanske skjuta de här åt sidan då. Om man skjuter den här framåt så kommer den ju komma ut ur det större hålet. Och inte dra rakt ut som jag gjorde. Men man ska i alla fall få alla klipsen att lossa. Och sen så när den bara hänger där i överkant så lutar man ut den och lyfter upp den. Och då får man ju hänga av högtalarkabeln här sen också då. Så. Ja, och när vi har gjort så här så får vi vika ner den här plasten. Och så ser man ju handtaget här innanför. Man har lite ljus. Sitter det med två stycken Torx 30 här som jag redan har plockat bort. Så ser de ju ut. Så att ja, de sitter i alla fall där i hållaren. Och då när man lossar dem så trillar handtaget ut. Har vi en liten mekanism här på baksidan också. Som håller fast alltihopa. Ska kika närmare på den. Så, jag tänkte bara titta här lite granna. Jag har varit på och tagit handtaget från andra sidan där. Och det bara trillade rätt ut. Vet inte om vi kan se någonting här. Men här inne är ju mekanismen i alla fall. Och den sitter med en fjäder som drar den neråt. Och det är ju på den som den här klon lyfter i då. Som, och här finns det en justermöjlighet då. Så. Jag tänkte vi fortsätter att kika lite på själva mekanismen nu som jag har här i näven då. Så, här har vi då själva yttre handtaget. Och vi har även med en gummipackning här. Som följde med handtaget. Och när man tittar på den här mekanismen då. Så är detta till passagerardörren. Och då sitter klon här till vänster. Alltså närmast själva mekanismen som hakar fast i bakänden på dörren då. Och när vi drar i denna då. Så verkar den fungera helt okej. Men om vi tittar lite närmare här då. Så ser vi att i den ena här så saknas den här själva niten då. Och det är tydligen det klassiska problemet med att den niten lossar och så fungerar inte handtaget då. Så vi har niten kvar här i den ändan som åkte ut. Och när det här då satt i bilen så åkte ju den främre ändan ut, men den bakre satt ju kvar då, så att den glipade väl isär så här då antagligen. Men nästa problem är då, man kanske kan sätta i någon liten bult eller något här då, men då ser man ju här då att på ena sidan så är hålet stort och på andra sidan så är hålet litet. Och niten, jag har faktiskt sett en bild på en sån här nit då, är ju liksom lite tjockare hit fram och sen smalnar den av. Sådana nitar har ju inte jag. Så sätter man bara i en liten bult med mutter här så kommer det ju glappa här. Antingen får man fixa någon slags hylsa man lägger i här då. Själv funderar jag på att borra upp det här hålet så att det blir lika stort som det. Då kanske vi dock försvagar den här så att den bryts av nästa gång. Men ja, jag har inget nytt handtag här nu. Så att antingen får man ju åka och köpa ett eller så får man försöka göra någon provisorisk fix här. Och det kanske är bättre att borra upp det och riskera att det knäcks av hela det här örat då. Än att, ja, det är ju redan trasigt så att säga. Så att det är bättre än inget. Vi får se. Yes. Jag borrade igenom här. Rakt igenom så. Därifrån för att borra upp den här inre då. Så att den blev lite större. Bara med ett 5 mm borr. 5 mm glappade ju lite granna här på den tjocka sidan. Och tog bort lite granna på det här. Och det gjorde att jag fick igenom min lilla skruv eller bult här då. Och en låsmutter fick det bli där. Från mitt lilla skruvsortiment här. Från Biltema har jag varit på igen. Så 19-10-30 och 19-10-31. Hade
lagom stora sån här. Den sticker ut lite grann och man kanske skulle kunna kapa av det där. Men det gör väl ingenting. Och när det är en sån här skruvskalle med stjärna här så, som är rundad, så bygger den inte så mycket på utsidan. Jag tror inte det gör någonting att det bygger lite grann här på insidan. Så jag tror att det här kommer hålla. Det fanns ganska mycket kött kvar här på det här örat, så jag tror inte det. Utan problemet är väl nu att nu är den här så stark så att nästa gång någon rycker det här antaget så går den här då istället. Men, den dagen den sorgen. Nu har vi en fungerande mekanism här. Nu blir det återmontering. Så, då kanske det är bara man ska passa på att smörja det här lite grann när man ändå har isär det. Smörja in de här grejerna så de går lätt och fint. Den här har jag ju satt så att den drog den i botten och sen släppte på den ett kvarts varv ungefär. Så att den har lite granna marginal här så att det kan löpa fint. Ja, och återmonteringen är ju omvänd ordning. Det är bara att stoppa i handtaget och se till att man får krokat på den här. Sätta tillbaka de två skruvarna som går igenom då metallbiten i dörren som sticker ner här framför och så in här. Och sen på med dörrsidan, högtalarkablaget, kartfacket. Och det var ju det, hoppas vi. Vi får väl se om det fungerar när det väl är på plats. Ja, då har vi passat på att städa av lite grann här. Medan vi har grejerna lösa. Här kan vi då se själva monteringsplåten här på insidan. Det är ju där, genom de här två hålen då, som skruvarna kommer från insidan. Och även passat på att göra rent lite på den här gummipackningen här då. Och ja, det är de här som kommer gå till motsvarande hål här inne då. Så att när man stoppar in denna så gäller det att få klon och kroka under. Och ska vi se om vi kan hitta mekanismen här. Svårt att se här, det är mörkt och så där inne. Men den ligger där bakom i alla fall. Ni ser kanske fjädern. Och där bakom är den. Så man får väl stoppa i och jobba från båda håll här. Med dörren öppen. Och jag tänker inte försöka filma samtidigt som jag gör det. Som ni kanske förstår. Ja, dörrantaget är där. Och vi ser här. Mekanismen är påhängd. Och skruvarna sitter på plats. Lite tips om när man gör detta då. Så kan vi väl börja här ute. Det är ju en grej som sticker upp här framme. Och sen så är det ju en grej som sticker åt vardera sida här nere. Mitt tips är väl så här. Dra ut handtaget. Vrid det lite neråt och stoppa i bakändan först. När båda de är inne, vri upp det och lirka i framändan. Så kommer du få i de här. Här på insidan. Man kan sätta de här skruvarna. Lite svårt att filma dem. Man kan sätta skruvarna först och sen hänga på den här mekanismen. Jag satte den främre skruven i alla fall. Och då under tiden så hoppar den av där bak. Så hängde jag på den igen och satte nästa skruv. Det borde inte vara några problem alls att lyfta i den armen och hänga på den när handtaget sitter på plats. För övrigt, den här skyddskåpan här för låsknappen. Man kan jobba sig runt här och få loss, jobba med skruvarna och så. Man måste inte ta bort den. Det hade väl underlättat lite kanske, men ja, jag tänker ju mindre grejer man lossar, ju mindre grejer har man sönder. Så jag lät den sitta kvar. Så det var väl det ungefär. Nu är det dörrsidan tillbaks. Högtalarkablarna, inte att förglömma, koppla i. Hänga på dem, dörrsidan, skruva tillbaks alltihopa. Och nu kan vi ju testa till och med redan nu. Att vi har ett fungerande dörrantag. Så ja, det var väl det för denna videon. Välkommen åter en annan gång på ett annat problem. Ja, och där var dörrsidan komplett på plats tillbaks. Och det man gjorde var ju helt enkelt hänga på den över låsknappen. Se till att den fick även komma över en metallbit som var här framme som var en puckel. Få i alla plupparna runt om på baksidan.
Sätta i det här handtaget. Vinkla ner det. Skruva i de två skruvarna här. Torx 25. Sätta i plupparna. Sätta på den här listen runt om. Sätta på knoppen. Sätta på veven. Torx 25 skruven in där. Och den täckkåpan. Sen hänga in den här mittendelen med kartfacket utvinklat så. Vrida ner det 90 grader. Haka på dem. På de här två skruvarna som vi satte i innan också då. Innan vi hängde i kartfacket. Och sen så de här tre plupparna här i underkant. Och den här under. Och till det här jobbet så behövdes de här verktygen. Torx 30, Torx 25. En liten platt mejsel att pilla ut de här plupparna med. Eller något motsvarande. Och en stor platt mejsel för att vrida de här med. Mer än så behövdes inte. Så behövde vi då en bult och en mutter. Och en 5 mm borr. För själva lagningen. Men en annan person kanske letar reda på ett helt dörrhandtag. Och byter det istället. Så det räknar jag inte som verktyg som behövs. Utan ja, det var bonus. Bult och mutter och 5 mm borr. Det var det för denna gången. Glöm inte att gilla och prenumerera och så. Jätteroligt att se när folk prenumererar. Det kommer komma mer Volvofix. Och ja, det finns alltid en flora av problem att lösa på de här. Och det är många praktiska tips som är, när man vet hur det är, så är det ju lätt att göra det oftast. Det kanske är mer intresset att ta reda på det som brister. Och då hoppas jag att när man delar med sig så här, att det kan få motivera någon till att fixa sina problem istället för att leva med dem. Nu går ju den här dörren öppna både från insidan och från utsidan här då, förhoppningsvis. Kom till och med ihåg att låsa upp innan jag stängde dörren. Ja, fungerar ju bra som helst. Som sagt, prenumerera om ni vill se mer Volvo-mektips och lite annat. Ha det.